Sergej Prigoda, tränare för Prespa Birlik. Höllviken väntar på Malmö IP om en dryg timme. Vad förväntar du dig? Ja, för det första, för oss är också lite nytt. Ny arena. Vi spelar ju hemma i Malmö, men det är ändå en ny arena. Och konstgräs igen. Vi förväntar oss att det blir ju bra underhållande match för de människor som kommer att titta på det. Barış Umut, två mål senast, avstängd idag. Bovar Karim har haft skadeproblem och börjar på bänken. Vad betyder det för laget? Jag hoppas att det betyder en del, men kanske inte så avgörande del i alla fall. Klart, man vill ju gärna ha alla spelare friska, alla spelare tillgängliga. Men som vi sagt ju tidigare, kortet kommer, skador kommer. Vi vill ju undvika det, men så är det i fotboll. Så vi måste göra ändå det bästa utav situationen. Så det blir ju andra spelare som kliver in på de positionerna, och vi hoppas att de gör ju också bra. Ja, vad kan du säga om ersättarna i startelvan här? Ja, de spelarna tycker jag, de har ju varit med och spelat. Aziz exempelvis, han spelar på vänster ut mittfältsposition. Han har ju spelat och startat två matcher från början, både mot Öster och även mot Huskvarna borta som vänsterback. Det är inte främmande position för honom som vänster ytter. Killen tränar ju bra, så jag tror att han gör en bra prestation. Ille Tahir är ung kille. Jag tycker för honom det är bara inspirerande att gå in i match och göra sitt bästa. Vi sätter inte några sådana stora krav på dem. Jag tycker att de är så pass duktiga så att de löser det. Så tack och lycka till. Tack.